säger du? Det här får bli rocka sockorna. Ska det bli rocka sockorna? Ja. Gud vad spännande. Mm. Hur har du tänkt då? Jag drar helt enkelt måla med sändningarna sen. Okej. Okay. Då ska jag vara lite lila. Spännande. En är för blå och en som är lila tar jag. Så du kräter lite framåt dit. Så du blir sjuk. Kan det bli sjuk? Fått färg på det? Eller vad? Ja, mamma. Ja, det går att tvätta sig sen. Jag lovar. Tror du nu då? Mm, är det en bra bakgrund? Ja. Nu. Då låter vi den torka en stund. Ja. Mm? Okej, okay. Planen? Att döda kulturerna. Av sakerna. Alltså. Då har du svart färg, vill du ha? Du, vad var planen sen då? Och måla här. Och färglägga dem. Ja. Vad skulle de få för färg, sa du? Den här ska bli blå. Och den andra ska bli blå. Vad fint det var. Men du, snyggt. Tack. En blå och orange strumpa. Ja. Vad snyggt med alla färger. Tack. Kan de få torka nu då? Ja, det tar det. Livet lekar lasigt, ja. Ja, nu har den där torkat. Vad är planen nu? Jag har hört Luna titta på det lasna. Och det andra blåa som var helt blå. Ta lutig omträ, en med frukt och en med bär. Och alla låta damer lita. Börjar de vara klar? Ja, den är klar. Är det en grej du saknar bara? Ja, min lön. Wow, så snyggt. Tack. Är du nöjd då? Jag är nöjd. Är du det? Ja, den är i salen. Vi kan ta ner den i köket bara så alla får se den då. Ja, först. Ja. Mm, jag vill säga, high five.